2159 eller 2160. Ett företag skänkte 3 promille av sin vinst på 8 500 000 kronor till Rädda Barnen. Hur många kronor skänkte de? Så det är bra att vi har andelen. Kan säga andelen. Det här är en metod. Andelen är 3 promille, som är 3 tusendelar, som är 0,003. Hela är 85 miljoner kronor. Som vi har delen, enligt regeln här, vi multiplicerar hela och andelen. Så har vi 85 miljoner kronor, multiplicerar med 0,003. Och då får vi 85 miljoner, multiplicerar med 0,003. Då har de skänkt 255 000 kronor. En annan metod som ni vill kanske använda är så här. Så har vi 1000 promille, motsvarar 85 miljoner. Det är det, kronor. Så får vi 1 promille. Om vi dividerar det med 1000 bägge två, så får vi 85 000 kronor. Så har vi, om vi får 3 miljoner, 3 promille, så får vi 85 000 kronor. Multiplicerar med 3. Så får vi. Då får vi 85 multiplicerar med 3. Det här är 255. Så det blir 255 000 kronor. En annan metod som kanske några av er vill använda istället är det här. 1000 promille motsvarar 85 miljoner. En till. Ja, just det. Och 3 miljoner, 3 promille, förlåt, motsvarar x. Det vet ni inte det. Så är det x dividerar med 85 miljoner. Är lika med 3 dividerar med 1000. Om vi multiplicerar båda led med 1000. Nej, med 85 miljoner. Den här blir 1. Så har vi x är lika med. Den här blir 1 också. Så har vi bara 3 multiplicerar med 8000. Nej, 85 000. Så får vi också, det här är kronor. Så får vi också 255 000 kronor som vi har fått i de två metoderna. Jag har inte läst tillräckligt. Det ska vara 8 miljoner 500 som jag ska sudda bort allt här då. 8 miljoner 500 000 så kanske jag ska sudda bort där, där, där. Så. Och samma sak här. Jag ska sudda bort där, en där kanske. Och jag där. Så får jag även den här ska sudda bort. Och en där, kanske en där, en där, en där, ja. Och en där kanske, så. Så, vad skulle jag använda här? 8 miljoner 500 000 ska det vara där. Här är 8500, så 25 500 kronor istället. Så där. Så. 500. Så får man exakt samma som den där då. Jag behöver inte skriva här, det vet ni redan.
tog jag bort nu då. Och den här blir 1. Tog jag bort här 1 nu då. Och precis. Så får ni 25 500 istället. Det var mitt fel. Men processen är likadan. Det är bara den att det blev lite större pengar som jag pratade om. Istället av 8 500 000, det blev 85 miljoner.